Skistar som driver alpina skidanläggningar i bland annat Sälen och Åre, Trysil i Norge och Tirol i Österrike redovisar sitt historiskt sett bästa halvårsresultat. Vinsten ökade med 33% före skatt jämfört med samma period i fjol. Det visar sig nu när de tre senaste månadernas rapport presenteras. Den här vintern har ju varit fantastisk. Vi har ju kunnat haft alla skidorter som Skistar opererar öppna med väldigt bra förhållanden sen säsongstart. Så det är klart att det påverkar många av våra intäktslag. Bokningsläget inför resten av säsongen och höjdpunkten påsk ser mycket gott ut och är 6% högre än i fjol för Skistars anläggningar. Liftkortsförsäljningen står lite drygt för hälften av skidanläggningarnas intäkter. En granskning som Svenska Dagbladet gjort om liftkortspris hos Skistars anläggningar visar att priset på deras liftkort ökat 3 gånger mer än inflationen sedan 2000. Men trots rekordvinster för skidanläggningarna så väntas inte skidåkarna märka det på liftkortspriset. Nej, men jag hoppas framförallt att den här utvecklingen som vi har haft kommer våra kunder till godo i form av ett förbättrat och utvecklat erbjudande. Det är ju vårt mål varje dag att försöka förstärka attraktionskraften genom nya investeringar och förbättringar och utveckling. Så det jobbar vi med hela tiden.